Nu. Sen igår kväll så har jag funderat på en sak. Och jag ska göra en inledning först. Och så kommer jag till själva huvudpunkten. Men det här är viktigt det här också. Det jag ska inleda med. För mig är det viktigt och det är väldigt enkelt att förklara. För att man ska kunna... Det är dags att sammansvetsa det här landet. Utan inbördesdisputer. Det är bara så enkelt. Så här, i helgen var jag på en festival med fem av mina toppfavoritband genom tiderna. De befinner sig på samma festival. Och det har varit lite så här att ja, man får inte vara sverigedemokrat som jag är. Man får inte göra en liten datten och så är det viking. Och så. För det är så komplicerat där även. Det är för att det är så invecklat i samband med att åsiktskorridorerna existerar, att man får inte rösta på vad man vill för de är rasist, och så här lyssnar man på någonting som är orienterat med vikingar och så kan den okunnige kasta skit på att man är vikingintresserad och så är man nazist och så för att man gillar runor och så kan, alltså det är bara spär på här liksom så här. Det, så här är man ska skilja, för mig är så här jävligt viktigt och så här är det. Jag upptäckte vikingaintresset 2003. Det var en vän till mig som vars pappa visade sina vikingakläder och vi fick prova dem och vi var ute och fota i skogen. Och där började min resa med det här vikingaintresset. Och jag kan väldigt mycket om vikingar. Jag älskar det. Det är en passion. Och ungefär hand i hand med det så började jag intressera mig för hårdrock och metal. Och det har ju uppfunnits folk- och vikingmetal. Och det som levereras i den musiken, det ger så jävla mycket för mig när jag lyssnar på det. Jag får en skön jävla känsla. Någon uppfyllnad, värme, kärlek, allting som jag berörs av. Jag kan gråta till låtar. Jag kan bli förbannad på låtar. Inte mot låtarna, men att det är så här, för att det är så rått och det är så grymt, men det är så häftigt, en eufori sammantaget i det jag känner för det här. Och det är lika med själva vikingaintresset och vikingatider. Det, och jag var på marknader och man har varit på ditten och man har varit på latten. Jag tyckte det var roligt till exempel när Jimmy Åkesson fick en tårta i ansiktet. Jag tror det var 2012 kanske. Jag var okunnig, opåläst, icke-påläst. Jag var precis som alla andra i det här samhället som har blivit intutade hur man ska tänka i det här samhället för att inte bli kallad rasist. Och jag har själv bedömt på förhand så många gånger under min uppväxt och så vidare i andra sammanhang. Jag bestämde mig 2015 att jag måste läsa på om Sverigedemokraterna för att jag ska få min egen uppfattning om vad de står och vad de vill. Det har varit tvetydigt och de har inte varit tydliga på vissa punkter. Men det har de successivt förbättrat och det har kämpat. Så idag är det väldigt klockrent vad som faktiskt innebär att vara en del av Sverigedemokraterna. Genom 2015 så lärde jag mig någonting. Och jag fattar tycke för att Jimmy Åkesson var en bra talare. Retorisk, rolig, glimten i ögat, skärmig, bra, klockren, rakt av. Och det är inget konstigt med det. Men i det som inte förstår det här så är det rasism. För att man tror att Jimmy Åkesson är en avbild av Adolf Hitler. Och det är så grovt och det är så sjukt. Och det är så... Men man ska lyssna på vad han säger genom det allt han säger. Och då är det så här att för mig är det så här, nu ska jag inte vara för långrandig, men så här är det. Vikingatiden, vikingmetal, hårdrock, musik, det är en passion. En passion. Politik är ett nödvändigt ont. För man ser hur speciellt det svenska samhället har utvecklats
Och genom att man har skaffat barn så vill man att barnen ska ha en trygg framtid. Ingen går ju säker. Och speciellt inte oskyldiga barn. Och, det, och man ska ha jävligt klart för sig. Just det med vikingar har absolut ingenting med rasism, nazism och så vidare att göra. Politiken är där. Vikingatiden är där. Det här är en passion. Det här är politik. Ett nödvändigt ont. Jag har det här för att bestämma sig. Det är helt sluppigt det här. För att det här är någonting jag har en passion för. Det här är någonting som jag ältar med för att det är jobbigt ibland. För att det är så mycket skit hela tiden. Och så kom jag till den här festivalen i helgen. Och pratade inte politik ett enda dugg. För en gångs skull. Och det är så skönt. Jag bara känner så här friheten. Att jag inte behöver prata om det här. Men om jag bara släpper det här. Och skiten håller på och pågår i samhället ändå. Och jag gör inget motstånd mot det. Jag kan ju inte leva i alla fall. Och då kommer det. Den dagen. Och det här är också väldigt viktigt. För jag vill kunna åka på festivalen igen. Nu säger jag inte att det kommer hända om ett år. Men. Det är nämligen så här att. Om Sverige eskalerar som det gör idag. Med skjutningar, sprängningar, våldtäkter, mord och så vidare. Man tappar ju räkning på vad som är vad. Vilken våldtäkt som är vilken. Och vilket mord som är vilken. Och vilken skjutning som är vilken. När man pratar med folk. Ja, vänta. Den där. Jag håller med den i Malmö. Ja, jag tror med den i Piteå. Alltså, man håller ju inte koll för det är skjutningar hela jävla tiden. Och då tänker jag så här. När tryggheten eskalerar utöver det här. Att det är någon mer ytterligare område som pågår. Till den dagen, den frihet jag inte kan gå på festival. Det vore ju det värsta som kunde hända om jag inte får leva i frihet i mitt eget land. Och man ska vara jävligt klar för sig att. Som jag tjatar nu för att det är lika bra. Det är att det här vikingintresset och det här ska, politiken ska absolut inte sammankopplas på något sätt. Inte ett jävla dugg. Det är så sjukt det här jävla åsiktskorossamhället att när jag ska spela in det här globalist-tv. Det enda, alltså det jag gör för att jag älskar de här banden som jag såg i helgen. Jag hoppas att ni lyssnar på det här ni band som var där i helgen. Jag älskar er när ni förverkligar någonting som jag saknar på något vis. Det låter flummigt, poetiskt och konstigt, men så är det. Det är så sjukt i det här samhället att när jag spelar in globalist tv och politik så väljer jag att inte ta på mig bandtröjor som har med svenska band att göra. Det här är brittiskt band som inte existerar längre. Det är deras logga. Det är för att de ska inte sammankopplas med politiken jag för. Det är så sjukt. De ska inte ens göra det fast jag har en tröja på mig. Men associationen när folk ser. Aha, vänta nu. Ty är rasist. Och sen har det där bandet på tröja. Aha, då måste ju de också vara rasister. Alltså det är så sjukt att det ens är så. Och nej, det är inte så. De här banden är inte någonting med sånt att göra. Och jag är ingenting med rasism att göra överhuvudtaget. Utan det här är etablissemanget. Det är massmedia. Det är hela regeringen, riksdagen, alla politiker. Alla. Det är de som har fått det här i decennier. Att tycker inte du så här så tycker du fel. Och de pratar om demokrati hela jävla tiden. Och det här är liksom ett försvarstal någonstans. Men jag bara liksom en gång för alla. Och det här handlar inte om. Jag kan lätt fortsätta att inte ha de här tröjorna på mig. I respekt till de här banden. Men det är ett nödvändigt ont. Att få hålla på med politiken. Och det är därför vi också. Jag tycker att det är jobbigt att köra den här politiken hela tiden. För att det är så jobbigt i det här samhället. Så att jag väljer att flika in tillsammans med Perra. Som brukar sitta här. Vi kör komiska inslag också. Bara för att inte grotta ner oss i allt jävla skit som händer hela tiden. Och det som Magnus Betnér säger i inledningen här. Det var några år sedan. Det med IKEA-morden. Det är ännu värre idag. Så nu har jag fått det sagt i alla fall. Att vikingar har ingenting med rasism att göra. Ingenting med nazism att göra. Ingenting med min politik att göra. Ingenting. Det enda man kan rikta till med Sverigedemokraterna och politiken med vikingar. Det är om
om det läggs fram förslag om kulturarv som har med kulturutskott eller något som har med det ärende att göra för att bevara en gammal runsten eller vad det nu kan vara. Det är det enda politiska som kan ha med det att göra. Och NMR med deras jävla stölder av Tyruna framförallt. Det i vanlig ordning, nationalsocialismen, de skäl ju allt. Jämt. Det var inledningen av det hela. Det som fick min bägare att rinna över för att jag har tänkt på att spela in det här. Det är den skjutningen i Malmö igår. Och det är inte vilken skjutning som helst. En kvinna som har skott i huvudet. När hon håller sitt barn i famnen. När man inte rädds för någonting längre i det här samhället. När man skjuter ihjäl folk. På öppen gata, mitt på dagen. När de håller sitt barn. Det barnet är moderlöst idag. Alla vänstermänniskor som jag hoppas ni lyssnar på det här. Alla vänstermänniskor, fattar inte ni att det handlar inte om att det är invandrare som gör fel och hit och dit. Det handlar inte om hudfärgen, det handlar om beteendet, hur man gör, hur man beter sig. Och när man kommer hit, och det är fakta, det är det här, 85% av våldtäkterna som förekommer i Sverige är av utomeuropeiska män. Och det är sant, det är fakta, det bara är så. Och vad beror det på? Det måste man ta reda på, fördjupa sig. Och hur ska vi förhindra det, få bort skiten? Ingen tjej ska behöva bli våldtagen. Ska det vara så svårt för er att förstå att det är det som är problemet? Ja, men svenska män våldtar ju också. Ja, det gör de. 15%. Men ska vi bara ta bort 15% av problemet? Nej, det ska vi inte. Vi ska ta bort 100% av problemet. Men då kan vi inte bara skylla på att någon är rasist. Alltså, kan ni bara liksom sluta använda känslor hela jävla tiden och gå på fakta hur det faktiskt föreligger i det här samhället och vad som faktiskt pågår. Majoriteten av gängkriminella är också utlänningar och så är det. Och jag är inte rasist, jag behöver inte ursäkta mig, jag är inte rasist. Det är bara fakta och det ska bara sluta nu. Det här jävla samhället är bara åt helvete liksom. Tack vare för att ni är nyttiga idioter till storfinansen, till etablissemanget, till hela skiten. Och ni förstår ingenting. Ni förstår inte vad ni krigar emot. Kan vi inte bara samsas allihopa och bara inse att vi måste hjälpa oss åt för att göra någonting åt det här innan det är för sent. Alltså, jag blir så förbannad. Nu är det jag som använder känslor, men nu har bägaren runnit över. Alltså. Jag är så trött på hela jävla skiten. När man inte kan... Alltså man kan inte ens gå ut med en Sverigedemokraterna tröja utan att man får blicka på sig eller kommentarer. För att man inte vet ett jävla skit om det partiet. Om man bara lyssnar ordentligt. Och så är det alltid så här att ja, men Peter Lundgren han tappar sig på en kvinna. Ja, men det betyder inte att det är hela partiet som är så. Det är väl bara räkna, det var ju en person. Det är så jävla enkelt att räkna, men jag har märkt det att vänstern kan inte räkna. Matematik, det är någonting som 85% av våldtäkterna görs av utomeuropeiska män. Vilket är en matematisk uträkning. Men det nekar ni. Det kanske är för att ni inte förstår. Men snälla, samla er tillsammans för att vi invånare i Sverige ska ha det bra. Och så ska jag också betydliga det. De invandrare, de som sköter sig, de som inte har någonting med våldtäktsstatistiken, morden, gängkriminaliteten och så vidare att göra, har ingenting med det att göra. Men när man pratar om att invandrare begår brott, de våldtar. Jaha, för med att alla gör det. Ja, fast återigen, matematik, det är bara räkna. Nej, det är inte så. Men återigen så är det majoriteten av själva hela våldtäktsstatistiken som är ett problem. Men det finns många, många, många fler invandrare som inte begår. Men det är tyvärr jävligt många våldtäkter ändå. Det är bara så jävla enkelt. Jag hoppas att någon jävel tog in vad jag sa precis. Och jag har sagt det förut. Det känns som att folk inte tror att saker och ting håller på i det här samhället. Skjutningar och så vidare.
Den dagen det drabbar dig som nekar allt det här, då är det dags att vakna. Men jag säger så här, jag vill inte att du, vänstermänniska som lyssnar på det här, ska bli skjuten. Därför så vill jag förebygga innan oskyldiga blir drabbade. För att du och jag ska hjälpas åt. Trots att jag är rasistisk sverigedemokrat i dina ögon, så ska du försöka lägga åt sidan och bara fokusera på problemet. Nu ska vi hjälpas åt. Inget annat. Och det är så förbannat jävla hycklande med den jävla Stefan Löfven och Morgan Johansson. Morgan Johansson som håller på och twittrar och håller på och beklagar sig och är förbannad och kallar den här mördaren för svin, den som mördar den här kvinnan. Nu är det så jävla dags att bara gapa och skrika. När vi har varnat om det här hela tiden och påtalat om alla skjutningar och allt möjligt. Jag menar, det går jävligt enkelt att bara så här trolla fram en lag för 9000 afghanska män som härjar runt. Jag har sett att alla 9000 afghanska män härjar runt. Men de lever fan i det här samhället. Det går bra att trolla fram en sån lag. Men att sätta sig ner och liksom se till att polisen får resurser eller att hitta verktyg för att kriminella ska genomskåda så att man liksom löser det här problemet. Det finns inte. Det går inte. Det tar jättelång tid. Det är ju inte ens på riktigt. Och det är lika med sjukvården och allt. Det finns inget. Jag menar, det skjuts så jävla mycket det här jävla samhället så att vissa sjukhus har inte blodbrist. Och inte ens det kan man liksom ordna, nej. Och det är ju så att det kostar pengar att föra in invandrare i det här landet. Flyktingar och så vidare, det kostar pengar. Och det kostar så mycket pengar. Man tar pengar från andra områden i välfärden och samhället för att det ska gå pengar till invandring. Det är bara så. Då måste vi stoppa. Vi kan inte blöda och blöda i det här förbannade samhället hela jävla tiden. Och ändå bara få in ännu mer invandrare. Och de behöver hjälp och de behöver stöd. Och det kostar pengar. Och vi måste, när vi inte ska stötta eller ge stöd till oss själva. Det är också matematik. Men då är det också rasism. Det har absolut ingenting med det att göra. Läker vi bara hela landet och bara mår bra, så kan vi ta in invandring sen. Men nej, nej. Det går inte. Det finns ingen fakta. Det är ingen logik där heller. Matematik och logik och fakta. Det är tre punkter som saknas. Ja, tack och hej.